Hallå. Välkomna till min kanal. Mitt namn är Dravest. Vi kör den här videon på svenska, men det kommer finnas undertexter. Ifall du pratar engelska eller något annat språk så förstod du inte vad jag sa ändå. But subtitles, turn them on. Okej. Jag sitter här med Ernest, min BFF. God dag. Här är jag. Han har pratat mer på min kanal än vad jag har gjort. Har jag? Ja. På tidigare videor? Ja. Okej. Det visste jag faktiskt inte, det var intressant. Jag har inte sagt ett ord. Eller jo, det har jag. Jag kan lägga in ett klipp här. Men okej. Idag ska vi göra som så att vi ska berätta en liten historia. Ja. Och det är ju så här att just nu är kanske skärmen mörk eller någonting, jag vet inte. Videon är inte framme på något sätt. Så vi ska i alla fall säga hur vi vill presentera oss själva först. Vi sitter på varsin pall. Ja, jag har lite lägre. Kollar upp på Dravest. Det är en bomb mellan oss som ville säga hej. Det där var oplanerat. Ja, det var fan. Ja. Oplanerade saker kan hända. Ja, Ja. okej. Ja. Settingen är att vi sitter på en pall. Vi är i rymden. Vi är omgivna av blåbärsdryckskartonger. Sitter vi på samma pall? Ja, det är två olika pallar men med samma fot. Ja. Ja, Jo, det är en sån här tandempall. ja, en tandempall. Ja. Ja, jag är en bläckfisk men med 3 armar. Och jag är en lådbilsingenjör. Fast jag har studerat väldigt länge så att jag kan jobba på rymdskepp. Bra. Perfekt. Vi kör som så. Eller är det något annat du vill tillägga till din bild av dig själv? 53 år gammal. Okej. Så det är sluttampen av karriären. Okej. Ja, jag har jag har en tvättbräda också. Ett 6-pack. Yes, perfekt. Okej. Nu är det så här, vi går tillbaka till vad vi faktiskt ska göra idag. Ja. Det är som sagt lite historia vi ska berätta. Så jag tänker så här att vi ska bestämma först vilka karaktärer vi ska vara i historien. Det är så här att den kommer vara random regenererad eller berättad. Vi kommer ringa ett samtal så kommer en annan person få säga lite olika premisser i vår historia så att inte vi bara kan sitta och så här, så här berättar vi den. Oj, vad random. Hoho. Men ska vi bestämma först vilka karaktärer vi är i historien först och främst? Jaha, jag trodde jag skulle få vara min lådbilsingenjör i historien också. Nej då, det är du. Okej. Det är så där på bild nu. Ja. Har jag? Ja, men jag har väl ett skägg i alla fall. Ja visst, jag kan fixa dit ett skägg till dig. Tack, och tuttar. Absolut, hur många? Du hade 3 tentakler. Ja. 4. Ja men vad fan. Det kör vi på. Okej. Nej men i den här historien då. Då ska det vara någonting annat. Ja. Får man vara en lådbil? Nej, okej, seriöst. Nej men... Ja men då vill jag vara ung istället. Så jävla high fantasy. En liten ung alvflicka. En ung alvflicka, okej. Ja, som kan göra volter. Både framåt och bakåt? Nej, bara framåt. Okej. Men flera i rad. Wow. 3. Ja, 3 rad. Ja. Ja. Hur ung måste man vara för att vara en ung alvflicka? Ja just det, de blir ju vuxna typ när de är 100. Ja. Så jag är väl 100. 111. Okej, absolut. Ja, senare. Du då, vem är du? Ja, med tanke på att du väljer någonting lite mer fantasy så kör jag att jag är en... jag kan väl lika gärna vara en ors. Okej. Kan väl vara. Varför inte? Jag kan också vara en kvinna. Orskvinna säger vi. Jag vet inte riktigt hur gamla de blir. Men jag är väl kanske yngre medelåldern typ. Erfaren av saker och ting. Men inte jättegammal och skrupplig. Okej. Jag kan inte göra volter. Det finns ju inte många orcher som blir gamla och skruppliga. Så det är nog ingen som vet hur gamla de blir. Ja, det kanske stämmer. Jag har inte sett en gammal ors. Nej, de dör ju oftast i strid. Ja. RIP. Okej.
Då ska vi se, då har vi bestämt det. Jag kan också säga att reglerna är att vi inte får förvandla saker och ting. Vi får inte liksom ändra premissen helt plötsligt bara det kommer in en magiker och ändrar det här vi inte får ändra på. För att det är bara helt och hållet fusk. Så vi ska väl ringa ett samtal och se till att lista ut lite andra saker här. Vi har en lista som vi ska fråga om. Är det någonting herr Ernest vill säga? 111 år gammal. Alflicka. Ja just det, ja, du skriver upp det. Vi har lappar här. Ja, minnet är bra. Ja, det är det du vill att hela världen ska veta. Hela världen mina. Nej men nej. Kommer ändå glömma bort det. Ja, det där råkar säga att det är 112. Vi kommer få ett straff ifall vi inte gör det här korrekt, kanske. Beroende på, det är första gången vi gör det här på det här sättet, så vi får vara lite snälla mot oss. Men okej, nu ringer jag min kära mor. Det ska vara ganska kul, får inte svara. Ja, upptaget. Det är ju typiskt. Det är för tidigt. Ska vi testa med min fru? Nej, vi testar igen. Hon har så här att man inte får ringa för tidigt, då måste man ringa 2 gånger direkt efter varandra. Jaha. Oftast. Eller så klickar man bara. Det kan vara så ibland. Forever alone. Ja, verkligen. Inte ens min mamma vill prata med mig. Nu ska vi se här. Nu är vi igång här. Om det blir dåligt ljud. Ja, det är mamma. Ja, hej. Det är så här att vi håller på att spela in en grej. Ja. Och jag har lite frågor till dig. Har du tid? Ja. Okej. Vi ska göra en liten historia. Och jag vill fråga dig, vart ska den utspela sig? Var historien ska utspela sig? Ja, vi ska göra en liten saga. Mörkaste Småland. Okej, mörkaste Småland, perfekt. Okej, vad är det för sorts situation? 2 kronhjortar som träffas på en skogsväg. Okej. Nu är det så här att jag vill också ha 5 stycken ord eller saker eller vad som helst som absolut inte får nämnas i historien. Kniv, skärbräda. Innan du fortsätter, jag tillägger också att du får också säga inte bara saker utan ord som typ den och. Grön. Rädd, mörker, Och sen är det ett ord kvar eller? Ja, det är ett sista ord. Ja. kissnödig. Okej, kissnödig. Perfekt. Ja. Okej, tack så mycket. Är det färdigt? Ja, jag tror att det var allt vi behöver faktiskt. Tack så jättemycket för hjälpen. Det är bara att höra av sig. Ja, vad bra. Ja. Vi hörs. Hej. Som ni uppenbarligen har märkt har vi de här sakerna vi behöver ha. Och lite saker vi absolut inte får nämna. Det utspelar sig i Småland. Yes. I den allra mörkaste delen. Det är Hultsfred, va? Ja. Och när vi väl har börjat får vi inte säga någonting med mörker. Nej, det är ju jättebra. Inte rädd heller. Ja, yes. Okej. Då ska vi se här. Jag tycker vi kör igång. Vi ska inte ha liksom massa tid på att tänka igenom någonting utan Nej, vi ska precis. bara köra. Så jag tycker vi kör. Ja. Nu är det så här att min karaktär, Orken, som inte är skrupplig och som är kvinna, hon heter, jag var nära att säga någonting väldigt vulgärt som jag inte ska uttrycka. Hon heter Nadja. Okej. Väldigt orkiskt. Nadja. Nadja Orken, hon rider på en kronhjort i Småland. Det är väldigt, det är inte ljust ute. Nej, det är snarare motsatsen. Ja, och hon är på väg. Längs en skogsväg. Ja, Och i månskenet. min karaktär använder ju månskenet. Inte för att hon behöver, men hon har väldigt bra syn. Hon är ute och jagar. Och har inte direkt något särskilt namn. Det är inte relevant i den här situationen i alla fall. För hon är själv där ute och jagar. Och ser de här kronhjortarna på skogsvägen. Men lägger inte märke till att det rider en ors på den ena. Ja, jag har ju ganska så många kronhjortar som jag håller på med här. Jag ska frakta dem
till Skåne. Ja, och konstigt nog så har inte jag lagt märke till det. Jag brukar jaga här omkring. Men har aldrig märkt av det här. Men din karaktär kanske har märkt att det har försvunnit några kronhjortar. Vi får se. Hon lägger i alla fall en pil på bågen. Spänner ögonen i kronhjorten, siktar mellan grenarna och lövverken och låter pilen vina iväg. Min ork fångar den i luften och säger du din jävel! Fast det var flera 100 meters avstånd emellan. Ja, orchen vet inte riktigt vart den kommer ifrån men lyckades fånga den ändå. Och säger bara du din jävel för att vara intimidating. Mot pilen. Någon måste ha skjutit den. Den har ju inte fallit från himlen. Nej, precis. Och jag kan höra det med mina alvöron. Ja, jo. Så... Oops. Tänker ju verkligen min karaktär. Det var inte bara kronhjortar där. Så jag hukar mig ner och smyger in under ett jättestort groblad som finns där. Mellan stenarna. Tänker att jag vill inte ha en konfrontation med en orch. Jag glider ner ifrån min kronhjort och börjar spana efter vem det nu var som kunde skjuta en pil. Jag undersöker pilen för att se ifall jag kan se lite stilen på den. Eller så Ja, här. det är ju massa alv-snirkel-snorkel på det. Ja men alla tusan, alver. Jag bryter pilen ännu en gång i 3 delar, kastar den åt sidan och stampar i backen för jag vet att alver är lättskrämda. Ja, och min karaktär känner sig modig. Även om... Och lite försiktig där under. Och väntar ut situationen. Ja, det är en sån där alv som väntar ut situationen, tänker jag. Men börjar känna ett litet pockande behov. Som kan komma ibland några gånger om dagen. När man behöver liksom släppa ifrån sig vätska. Så det går inte att ligga här. Orchen har tagit ganska lång tid på sig och letar redan. Och hjortarna betar och har det ganska lugnt ändå. Medan jag går runt där och kollar. Nu har jag börjat kolla under en rotvälta. Jag kollar vid en sten. Jag måste smyga härifrån. Även fast orchen är lite närmare nu. Ja. Så jag försöker smyga ut mellan stenarna. Jag hör någonting. Mest bara av tur för att vinden ligger åt rätt håll. Annars så skulle jag nog aldrig höra en alv. Men jag vänder mig om. Ja, och jag känner på mig att någon har hört mig för jag är en alv. Så jag kollar dit. Och vi är obehagligt nära varandra. Vi står öga mot öga. Ja, och jag drar mitt svärd. Och jag drar ett kortare svärd. Mycket kortare svärd. Det är ett mycket kortare svärd. Ja, okej. För jag behöver inte överkompensera någonting. Jag behöver överkompensera allt jag kan. Orcher är inte lätt. Jag är väldigt modig också. Försöker du skjuta mina hjortar eller? Ja, jag försöker ju bara hämta hem lite mat. Det får jag väl. Det är väl okej. Jag visste inte att det var dina. Äter inte ni löv eller någonting? Vi bor ju på andra sidan gläntan. Och där är det alldeles slut på löv. Hur lyckas man med det? Ja, vi har ätit upp dem. Vi har hållit på ända sedan i våras och ätit löv varenda dag. Vi har gjort lövsaft, lövsoppa, lövsmoothie. Så snälla, var lite barmhärtig, käre orch. Och låt mig få fälla en av dina kronhjortar. Ni får skylla er själva att ni gjorde en sallad av hela skogen. Men du, i den här situationen så är det egentligen jag som har övertaget. Jag står här högst uppe på stenen och jag har ett långt svärd. Och du har bara en liten grej. Liten vass Så grej. jag tycker nog att du ska akta din tunga noga. Jag kollar mycket. Annars råkar vi i rabalder med varandra. Och du tror att du har en chans mot mig? Ja, Väldigt darrande röster. ja, Ännu mer darrande röster. ja, men sluta nu. Jag ställer mig i en position för redo attack för att försvara mina hjortar. Ja, jag springer ut på vägen
och försöker bära upp en hjort på mina axlar istället. Inte går att stå vid den här orchen, den märker ju alltså, den vill ju inte förhandla på mina villkor längre. Så jag måste ta till handling. Alven är ju snabbare än vad jag är, så den hinner förbi mig. Och jag hinner vända mig om i alla fall. Ja, och precis när jag trycker upp axlarna på buken på kronhjorten och tar tag i benen allt jag kan så märker jag att det är för kort. Så vad har jag gjort den egentligen då? Den lär ju inte gilla det här. Den hjorten låter väldigt konstigt. Den brölar till och försöker hasande få bort det som håller på att gnida sig mot en mage. Du får en blöt mule i nyllet när den försöker vända sig ner och kolla på vad det är för liten krabat som försöker ta tag i den. Och brutalt nog så för jag mitt stora svärd upp i strupen på den. Som en riktig alv skulle ha gjort i den här situationen. Ja, den ger ifrån sig ett gnisslande, gurglande bröl. Och i och med det så springer orchen mot dig. Ja, jag gör ett akrobatiskt Legolas-hopp. Och landar på dens rygg och försöker använda det inkörda svärdet som styrdon för hjorten. Spring längs skogsvägen då, spring! Och jag slår i som en raggar-cowboy med foten i sidan på den. Den hasar sig runt i ganska så erratic, konstigt mönster med tanke på att den håller på att förblöda för att den har en kniv i strupen. Så du kommer... Du sa det! Jag sa det! Oh! Okej. Okej, vi får hitta på ett straff sen. Vi fortsätter storyn. Ja, vi markerar. Ja. 1. Okej. Attans. Okej. Ja. Den rör sig konstigt. Men den kommer nästan bara ner i diket innan den börjar stappla neråt och falla ihop. Fan, mot orchen också. Ja, den springer ju mot det där den känner sig säker och det är orchen. Orchen tar tag i dig. Ja, nu är mitt liv kort kvar. Tänker jag. Och drar fram min juvelpung. Och ja, men jag visar orchen alla glittrande ädelstenar där i. Emeralder och annat värdefullt. Rött, grönt, blått. Orcher brukar falla för sånt här. Jag köper den. Jag köper kronhjorten. Vi måste bara få äta hem alltså. Ja, du skulle kanske ha visat det där innan du började bete dig konstigt och döda dina hjortar. Du får en grön. Jag tar upp en grön ur påsen. I månskenet så glimmar den av magi. Orchen håller fortfarande i din nackskinn. Kollar på juvelpåsen och kollar på dig. Kollar tillbaka. Rycker på axlarna. Tar tag hårdare dig. Bryter nacken av dig. Tar juvelerna. Äter upp hjorten. Och går vidare ner till Skåne. Ja. Jaha. Ja. Det var så det blev. Jag känner mig mer som mig själv nu. Ja. Men aj. Så var den vackra skogsvägssagan i Småland Ja, slut. nu kan vi säga det. Det är Ja, ju... i mörkaste Småland slut. Ja, historien är klar. Men jag råkar ju säga faktiskt kniv. Ja. Det var väldigt klumpigt av mig. Men det... Vi har inte diskuterat vad straffet ska vara, bara att det ska ha en konsekvens. Ja. Det måste ju vara något som låter. Annars så kommer ju inte ni få glädje av det. Jag tänker typ så här att man kan ju... Nästa gång vi kör
så kan vi ju istället för att köra 5 stycken ord vi inte får säga på, kör vi 10. Båda två. Ja. Men då är det ju inget straff för dig som sa kniv. Jaha, du vill att vi ska bli emot varandra? Vi är inte i det här skiten tillsammans alltså? Nej. Är det bara för att jag knäckte nacken av din alv? Ja, jo. Till väldigt stor del, ja. Jag hade ju faktiskt kunnat betala. Ja, det hade vi gjort. Ja, men jag gjorde det graciöst. Alltså, jag hade nästan förväntat mig att du skulle ta hjorten och volta iväg med den. Ja, det var... Ja. Ja. Jo, jag hade tänkt att göra de där 3 volterna, men det Ja. fick jag ju aldrig chans att Nej. göra. Ja. Ja, jo, men Alver och Orche förhandlar väl inte så bra med varandra egentligen. Nej, och jag tycker också typ så här att ifall någon direkt gör förbannad så vill man ju helst inte förhandla med den heller. Nej. Visst, man kanske inte går så långt som överlagt mord, men i en liten historia så kan man ju lika gärna göra så långt. Men vem vet, Nadja, orken, är kanske en murder hobo också, vem vet. Men straffet kanske är att du måste vara Nadja nästa gång. Men är det ett straff? Nej, det kanske det inte är. Men jag är nyfiken på vad som händer, Nadja, nu. Ja. Om det är någon som ser det här, eller ja, lyssnar på det här, så får ni jättegärna också lämna idéer i kommentarsfältet på vad straffen kan vara. Det kanske händer, du kanske måste vara Nadja igen, men det har hänt något dåligt med Nadja som vi slumpar fram vad det är emellan avsnitten. Ja. Jag har helt hållit uppe för förslag. Jag tycker det ska... Jag vet inte ifall visst, det ska ju påverka storyn, absolut. Nadja hade en kniv. Ja, men jag tycker att det måste göra det svårare för oss på något sätt. Det är ju det. Ja, Det är ju, annars så blir det ju liksom inget quote-unquote straff. vi kan inte köra på att Nadja bara måste använda kniven. Nej. Jag tar bort pennan ifrån dig så du slutar leka med den. Jag vet inte ifall det hörs av mikrofonen. Tack så mycket. Ja, varsågod. Ja. Jo, nej men jag vet inte riktigt vad straffet ska vara, men det kan ju vara något som har med berättandet att göra eller med dig, Draves, personligen. Lämna en kommentar i kommentarsfältet helt enkelt. Är det roligare ifall Draves får ett straff eller är det roligare ifall det påverkar Nadja? Eller någonting i berättandet? Ja, för det är ju 2 olika saker också. Mm. Ifall det måste påverka Nadja och jag måste fortsätta att köra med den. För jag tycker det är lite roligt också att köra något helt annat. Så att det inte blir liksom samma grej nödvändigtvis. Men som sagt, öppen för det. Det är bara komma med idéer. Precis, tanken är ju att det ska komma in någonting som vi är helt oförberedda på och vi ska göra det till en sammanhängande historia. Jo. Som vi ju faktiskt lyckades med den här gången. Ja, absolut. Det var riktigt kul. Ja, det var det. Ja. Så Okej. mer av det här. Tack så mycket för ni som har lyssnat. Ni är välkomna tillbaka. Ja, Helt det kommer fler avsnitt. Ja, awesome. Jag vet inte hur man ska avsluta saker. Bye bye, tills nästa gång. Ha det bäst. Ha det bäst. Bye bye.